allesammans och välkomna tillbaka till mig och min kanal. Vad är det för dialekt? Ja. Klockan är 10:12 och det är dags för en vlogg. Jag tog sovmorgon idag, men jag vaknade kanske någon gång innan 10 och gick upp typ 10:30. Och så kom jag på ett avsnitt av min favoritserie The Shannara Chronicles. Det kommer nya avsnitt nu i säsong 2, så jag bara... Ja, det är väldigt bra. Men idag är det... Ska jag se om jag kan ställa kameran så här? Nej, det gick inte. Idag... Vad händer idag? Idag ska alla hästarna ridas. Det regnar ute. De är ute i hagen. Ja, stallet ska fixas. Jag ska spela in en challenge. Som jag tror ni kommer älska. Alltså, jag tror verkligen ni kommer älska detta. Jag hoppas det i alla fall. Och sen... Ja, men det är väl ganska mycket. Beroende på vad klockan blir så tänkte jag att... Alltså, alla mina hästar är jättelånghåriga. Speciellt Nalle och Chloe. Och det är de som är klippta flest gånger också. Imorgon har jag bara klippt en gång. Ja, jag vet inte. Men beroende på vad klockan blir så kanske jag klipper någon av dem också. Medan det regnar, det är ingen idé för jag kommer vara ute när jag spelar in den här challengen. Så eftersom att det regnar lite så tänker jag att jag får börja fixa stallet först. Sen kanske man får äta lunch och bara hoppas på att det slutar regna. Det är då det börjar ösregna och man bara, kul, bra. Så jag tänker så här att jag börjar med att mocka till alla hästarna. Vi börjar där. I wanna get closer. Wanna come over? I wanna get moving. Fan, nu börjar det regna ännu mer ju. Ja. Stackars hästarna som är ute. De blir ju ledsna. Ja, nu ska jag som vanligt lyssna på podd. Wanna come over? Fixa klart hela stallet. Och min mobil har varit så himla jobbig. Och jag hörde min stockholmska. Så. Nu har det varit jättejobbig för att... Jag ska ställa mig så här istället. För att... Alltså podden, den stängs av. Den sätts på. Den går i dubbelt så snabbt. Och sen så stängs den av och mobilen lägger ner. Och så jag fattar ingenting. Så den har varit jättejobbig. Men jag kan visa... Hur det ser ut här nu. Så här har vi då Klosans box som är mockad. Hon har hönät och nytt vatten. Ja, Nalle också mockat hönät och vatten. Extremt överfull. Det har runnit ut lite här. Whoops! Och samma sak med Morras fast jag har lagt in lite spån till henne också. För att det behöver hon. Hon bajsar så mycket så hon behöver spån hela tiden. Höpåsarna har jag gjort. Där uppe gjorde jag dem. Alltså det ser verkligen så att det är typ helt kolsvart där uppe. Men alltså vi har ju en lampa. Sen har jag även gjort hinkarna. Så stallet är faktiskt klart. Klockan är just nu 2:05. Så jag ska gå in och kolla om mamma eller pappa har gjort någon lunch. Alltså jag är inte ens hungrig egentligen. Så ni, de har inte gjort någon lunch så tänker jag att det är bättre än propat. Alltså bara vara fin med någonting. Och sen så rider jag Nalle först och sen blir det challenge. Fast jag kan säga det, ni får inte se challengen i den här videon. Den får ni se i senare. Det var en provpudd. Och ja, ni ser ju det, jag har ju lite så här korta ridstrumpor. Men de är varma för de är så här tjockare material. Så jag tänker att... Jag är ändå ridstövlar sen när jag rider. Och sen är jag bara hemma så liksom... Det är ändå ingen som ser om jag går ut med lite... fula strumpor. Men nu ska jag äta min propudd och kolla Instagram. Sen är det bara jag som alltid äter upp det här i locket. För att jag inte kan slösa någonting liksom. Det är så gott. Det
Nu har klockan faktiskt hunnit bli 3 och jag har ätit upp min propet. Och sen var det ponyklasser Elmia och självklart så satt jag på Ekesport och kollade för att ja, det är ponyklasser och jag känner ju även en hel del av dem som rider. Jag ska bara se om jag tar upp här. Så jag kände bara att det måste jag självklart kolla på. Och det var roligt. Och sen är det så här att jag spelar in challengen imorgon istället för att kameran hade 0% i både batteri och minne. Så jag ska ta och fixa det. Alltså. Men seriöst. Så kameran ligger på laddning nu. Så jag bara kan spela in det imorgon istället. Men det gör ingenting för att jag har inget så här. Så verkligen måste upp. Utan det är mer till nästa vecka då jag är på SM. För jag vill ha allting klart. Så jag bara slipper tänka liksom på kanalen och bara kan fokusera på SM:et. Och jag kommer ju vlogga där, men jag vet liksom inte om jag vloggar eller mer filmar typ lite vad jag gör. Alltså lite sådär, vi får se. För jag vill verkligen fokusera på det här SM:et och göra det bästa ifrån mig och inte lägga för mycket tid på kanalen, utan jag vill lägga för mycket tid på Nalle och mig liksom. Men ja, nu så tänkte jag i alla fall att alla stunder ska rida. Så jag tänker att jag börjar med Nalle. Klockan är som sagt 3. Sätter in honom, rider honom. Och sen tar jag in alla hästar så att de liksom, när jag rider honom så får alla hästarna komma in och äta. Så tar jag Chloe imorgon och sådär. Ja, nu börjar jag till Nalle. We can be brilliant, we are millions. Rider både Nalle och Chloe. Och Morran kommer jag faktiskt inte att rida idag för att hon är så extremt spänd. I hagen sprang hon bara runt och var jätterädd för någonting på en äng där bakom. Och nu vandrar hon bara runt här i boxen, är jätteorolig, tittar ut genom fönstret. Och känner jag såhär, alltså det är ingen idé att ta ut henne. Och det har hunnit bli mörkt. Alltså bara, nej, det kommer inte gå bra idag liksom. Det kommer bli kaos, det är inte sagt. Så hon får faktiskt vila och bara liksom typ stå och återhämta sig i boxen. Och lite, hon sprang i hagen så, oj gud vad snett jag filmar, förlåt. Hon sprang en del i hagen så hon har ju liksom fått ur sig en del energi och sådär. Alltså hon har ju, så fort man gör ett ljud typ så får hon panik. Så känner jag att det är någonting läskigt idag som, ja, jag vet inte. Hon får vila i alla fall. Och nu ska jag bara ta och sätta på Chloe ett täcke. Och så får hon gå in och sätta där och fortsätta äta sitt mellis som han nästan äter upp alltså. Ja, för jag la in hö och sen så la jag in betfiber typ precis när jag tog in dem. Och det var till och med så illa med morgonen nu, alltså när hon sprang så mycket. Så att när jag satt och skrittade av Nalle, jag bara ringde mamma och bara, hej, du måste ta in morgonen nu. Och hon bajsade så här mitt i boxen. Nej, morgonen är bara helt igång nu. Så jag ska sätta på klosan, ett täcke här bara. Och sen, ja, sen ska jag bara ta morgonen, hennes regntäcke. Och sen är faktiskt allt i stallet klart. Alltså morgonen är så spänd och ledsen, alltså, eller jag blir känns ledsen av att se henne så här. För att hon är så enormt spänd. Jag öppnade dörren till sadelkammaren och hon bara flög i luften. Nej men alltså jag blir seriöst ledsen. Ja, men nu ska jag i alla fall bara ta och stänga en dörr här till stallet. Jag ber om ursäkt om det är skakat lite. Och jag ska faktiskt dra upp till huset. För nu är stallet klart. Oj gud, det regnar också. Åh, vad härligt. Den här videon ska redigeras för att ni ser den redan dagen efter. Och sen, alltså jag har faktiskt inga speciella att göra idag nu, så det är ganska skönt. Nu är klockan faktiskt 20:11 och jag har ätit middag och ja. Men jag tänkte, jag sa ju det förut att jag kan dra lite frågor för att jag drog, jag la upp en bild på Instagram för 5 dagar sedan att jag skulle göra en Q&A, men jag spelade in Q&A samma dag och nu har jag då 1611 frågor. Och jag sa ju det, fortsätt ställa frågor där så kan jag liksom ta lite frågor ibland.
Så men dagens fråga, gud jag bara drog ut för det här. Ja, kortfattat, jag ska svara på lite frågor. Vilka rutiner har du i stallet? Fixar du stallet före eller efter ridningen? Och har du någon speciell ordning när du rider hästarna? Nu ska jag säga, jag brukar börja med att fixa stallet. Och sen rider jag. Och sen har jag faktiskt ingen ordning när jag rider hästarna, utan det är, jag bara kör. Vilken ras är Morran? Hon är, vad är det, holländskt? Gud, jag pinsar att jag säger fel. KWPN vet jag att det är i alla fall. Vad är det, holländskt varmblod typ? Vad har du för stigbyglar? Jag har ett par spränger. Jag bara glömde bort vad de hette. Och jag är jättenöjd med dem. Och nej, jag vill inte ha freehams. Rider du aldrig ut eller dressyr? Jo, om hästarna rids 6 dagar i veckan så rider jag dressyr 4 eller 5 dagar i veckan. Och sen är det typ en markarbete och en hoppning eller sådär. Och sen rider ut. Senaste veckan här nu har jag ridit ut typ 3 gånger på Chloe. Så jo, jag rider ut, men jag kanske inte gör så ofta för att Nalle är jättejobbig att rida ut på. För han tycker inte om att utan han får bara panik liksom. Morran är jättesnäll och Chloe är jättesnäll. Okej, den sista frågan får bli... Hur länge ska jag ha kvar Chloe? För att den får jag ganska ofta. Och alltså jag har ingen så speciell tid då jag ska lämna tillbaka henne någonting. Jag får väl ha henne så länge jag vill typ. Men ja, just nu ser det i alla fall ut som att jag kommer ha kvar henne ett tag till. För att alltså hon är så rolig att rida och jag... Nej, alltså hon är verkligen superrolig. Och sen har jag även så lite vanliga frågor, så typ hur gammal jag är, hur gamla hästen är och så. Det står alltid nere i beskrivningen. Alltså alltid. Sådana här typ vanliga frågor. Och hur lång jag är och sånt där. Så de frågorna, de svarar jag liksom aldrig på, för det står under i beskrivningen på alla mina videos som jag lägger upp. Men nu börjar jag bli ganska trött här. Så jag ska säga godnatt. Och hej då. Vi ses i nästa video. För att ni ska kolla på mig. Hej då.